Men jag har ju programmeringsprofilen och det är ju jätteroligt. Mötet med elever. Det tycker jag är det absolut roligaste. Och det är roligt varje dag. Alltid. Jag ville jobba på en entiden skola och jobba med Google Apps for Education, som jag tycker är en utmärkt plattform i skolmiljö. Vi samarbetar så mycket i arbetslaget. Vi lärare gör mycket tillsammans. Vi skapar planeringar tillsammans. Vi bedömer uppgifter tillsammans. Och överhuvudtaget, vi lär mycket av varandra när vi jobbar så tätt tillsammans. Jag har turen att få arbeta med fantastiska kollegor och framförallt kompetenta. Jag brinner för att undervisa och att göra skillnad för de elever som har det svårt. Att det finns en ganska skön atmosfär där det finns någon slags grundrespekt mellan lärare och elever som jag kanske inte är så vanlig nu för tiden på högstadiet. Är du lärare eller förskollärare eller utbildar dig? Vi är nyfikna på dig och dina drömmar och ambitioner. Skicka in ditt CV till oss så bjuder vi in dig till ett lunchmöte med någon av våra chefer.